Till skillnad från många andra företag så har vi ett viktigt uppdrag. Tillsammans har hela Sverige bett oss att stötta dem som alla andra har sagt nej till. Och vårt uppdrag är att göra det genom att skapa riktiga jobb. För vi vet att den som blir sedd kommer att växa. Det är dessutom lätt att glömma bort att ett jobb är så mycket mer än ett jobb. Det är kollegor. Det är lönehelg. Och det är drömmar om framtiden. Inom räckhåll. Så tror vi också att alla som kommer i kontakt med oss blir bättre. Så välj oss. Inte bara för att vi är bra. Utan för att vi gör dig bättre.